Hej mamma. Nej mamma, jag står inne på skolans toalett. Det är säkert därför. Jag undrar... Är du säker på att... Ja, men... Jag undrar om jag får gå och prova på en skådespelarkurs på kulturskolan. Film. Jag vet, men... Tänk att få lära sig hur man gör film. Både skådespeleri och kamera. Jag vet, men inte så mycket. Snälla, jag har alltid drömt om att få göra filmen. Trodde aldrig att jag skulle kunna göra det här i Nyköping. Snälla. Idag, det är prov på dag idag. Jag kommer hem direkt efter. Nej. Tja! Har ni kommit för att prova på? Ja. Tjena. Johan. Tja, Johan. Ni kan följa med upp på scenen så ska vi prova lite. Hej, jättebra jobbat allihopa! Moa, vi har två stycken till här som vill prova på. Hej. Koncentration. Kamera. Vänta, ska jag bara ställa in skärpan? Ja, kameran går. Varsågod. Var vänlig och ställ dig i profil åt höger. Rakt fram. Åt vänster. Rakt fram. Tack. Ska du inte hjälpa till? Sluta glo så där. Är det sant? Det du säger i skolan. Svara. Det säger att du och tre andra i din klass fick börja med till polisstationen igår. Svara, annars säger jag till mamma och pappa, du kommer när som helst. Maja! Tack. Så bra du var, den blicken. Alltså, tror ni att publiken kommer fatta, eller? Det tror jag. Filmer ofta som för förutsägbara, då blir det kul då. Stoppar man verkligen ditt huvud ner i toaletten? Mm. Visst är det bra, eller hur? Bäst!